Välkomna till lucka 21 i Mäster Olofsgårdens levande julkalender i Gamla stan. Kära
Gamla stan, älskare från både när och fjärran. Även om vädret kanske inte är på varken vår eller kung Bores sida ikväll. Men vilken fantastisk ynnest det är att få tillbringa en liten stund i det här magiska gränslandet mellan då och nu som Gamla stan ju utgör. Och jag tänker oavsett om vi bor här eller om vi kanske arbetar här eller bara vistas här en liten stund på julmarknaden på Stortorget eller så. Ser vi alla, var och en, mottagare av och ibland också bärare av det fantastiska kulturarv som våra förfäder lämnade efter sig. Och vad lätt hänt det är när man strosar här i dunklet, tankarna sätts i rörelse, fantasin träder i kraft. Hur såg det ut här förr i tiden? Vad hade vi fått uppleva om vi hade kunnat resa i historien? Och jag ska inte fresta på ert tålamod här nu i duggregnet, men jag vill bara flika in en sak. Jag har en liten dotter som är 4,5, lilla Alice, och hon frågade mig här för en tid sedan. Pappa, innan vi levde, var vi döda då? Ja, men på sätt och vis var vi väl det. Vi kanske också har levt i ett tidigare liv och återfötts och förenats här nu. Och då frågade hon mig då, men pappa, vem har jag varit då? Så, ja, då är det så här, jag har kreerat en fiktiv figur som jag berättar som godnattsaga för henne. En flicka som heter Lisa som spelar klarinett i Gustav III:s vaktparad. Och hon sa det. Ja, men jag har blivit kallad utvecklingsfientlig, bakåtsträvande nostalgiker, så det kanske tekniken känner av här. Ja, men jag kanske har varit Lisa i mitt tidigare liv. Ja, det är inte omöjligt. Men, sen frågar hon då, men pappa, vem har du varit då? Och jag sa, jag vet inte, men jag kanske har varit Gustav III i mitt tidigare liv. Det kan mötas med ett skratt. Ja, men den skulle kunna förklara ett och annat. Jag menar, jag skriver böcker om honom och håller föredrag och gör tv-program. Men då säger den här lilla varelsen till mig, men pappa, då är ju du intresserad av dig själv. Det är en indoktrinering som sker här borta på i vårt hem på Ankargränd som får Nordkorea att blekna vid jämförelse. Jag är lite orolig hur det kan arta sig i framtiden om det blir något bakslag där. Det här är nyheterna från TT. Stadsbyggnadsborgarrådet Alice O'Regan har beslutat att riva hela Gamla stan. För det har fått nog av det här. Men, tänk ändå, när vi nu rör oss i de här kvarteren, vilken oerhört tacksamhetsskuld vi står i gentemot våra förfäder. Alltså så mycket av det de skapade och kreerade som vi har glädje av idag. Och jag menar, det är allt möjligt från vårt ekonomiska välstånd i det här landet. Det har ju inte bara skjutit upp som en svamp ur marken. Det är ju andra människor som har kämpat och slitit samman mycket av det vi får skörda idag. Vårt kulturarv. Ja, men vad hade vi varit om vi inte hade haft gestalter som drottning Kristina, Gustav III, Bellman, Selma Lagerlöf, Strindberg, Astrid Lindgren, hela gänget. Men framförallt i vår egen personliga existens. Vi är ju alla, var och en, påtagliga frukter av våra förfäders gärningar. Och ibland när man tänker på hur skör den här tråden är som letar sig bakåt i tiden, med miljoner år till begynnelsen. Vilken fantastisk tur vi har. Vad lyckligt lottade vi är som får finnas till och existera. Jag träffade en man för någon tid sedan. Det var ett antal år sedan. En äldre man med barn och barnbarn. Vi satt på tåget. Vi kom i samspråk med varandra. Och jag frågade, men hur träffade du din fru?
Och då sa han det att när han hade varit ung, då i ungdomens dagar, så hade han studerat i Uppsala. Han hade varit ute och promenerat med sina kurskamrater. Skosnöret hade gått upp. Så han hade satt sig på huk och han hade krånglat med det. Det hade blivit någon dubbelknut eller något sådär. När han väl var färdig och reste sig upp, då hade han kommit ifrån sitt sällskap men blivit i kapphunden av något annat gäng där den här unga kvinnan då gick. Och de började prata med varandra och det ena ledde till det andra. Och det slog mig när han berättade det där att i kyrkans lokaler det här, men vilken oerhörd tur för barnen och barnbarnen att skosnöret gick upp den där dagen. Annars hade de inte funnits till. Men sen, det är klart, jag menar, vi står i tacksamhetsskuld gentemot de här människorna, men vi får inte glömma, vi skänker dem också någonting i retur. För bara det att vi, när vi rör oss i de här miljöerna, ja, skänker dem en tanke, ägnar dem lite uppmärksamhet, kanske när vi kommer hem, läser vad de skrev, vårdar kulturarvet de lämnade efter sig, inte river och skövlar som vi har gjort så mycket av i våra svenska stadskärnor under 1900-talet. Men just det, bara det att vi tänker på dem, därigenom så ger vi dem någonting åter av det de förlorade när de en gång lämnade det jordiska för länge sedan. Vi gör dem lite levande igen, om än inte i fysisk form. Och jag tänker bara på den här kökspigan Greta Ersdotter. En septemberkväll 1786 så rymde hon ur sin tjänst hos grosshandlare Nyberg på Baggansgatan och blev efterlyst i tidningen, där hon skrev att kökspigan Greta Ersdotter beskrives vara omkring 22 år gammal, klädd i ett kläde av silke knutet över huvudet, någon form av chalett, sen deras färgbeskrivningar. En köttfärgad kofta, randig kjol, söndrigt förkläde, bomullstrumpor, skor med mässingspännen. Men sen kommer det då. Brunfläckigt ansikte, sluttande panna, stora ögon, smal näsa, ordinära läppar, vad som nu menas med det. Kluven haka, saknar en framtand och bryter på skånska. Och jag menar, bara här igenom så är vi tillsammans för en liten stund här ikväll gett henne någonting åter av det hon förlorade när hon gick ur tiden. Och jag skulle vilja avsluta mitt lilla parti här bara. Vi ska få njuta av mer musik alldeles snart med en liten dikt som lästes vid min mormors begravning för många, många år sedan, men som jag har som en kär favorit och jag har nyttjat den väl vid de här lucköppningarna, så det är säkert någon som har hört den tidigare. Men jag tänker, kan du köra de här nyårsklockorna på Skansen år ut och år in, så kan ni få höra den här igen. Och den tangerar just det här med att få leva vidare i någons tankar. När jag en gång är borta, sörj mig inte som död, för att även om en eld har slocknat så lyser ju faktiskt dess glöd. En liten tid kan jag leva i ditt minne kvar, dröja likt aftonrodnad när solen sjunkit har. Eko av ton som tystnat, jäckande flyktig doft, syn som rör dig i drömmen än när min kropp är stoft. Men visst, stilla och oundvikligen slocknar ju i aska all glöd. Men tänk på att det är först när du en gång har glömt mig som jag verkligen är död. Tack så mycket för uppmärksamheten och god jul när den kommer. Thank you.
Adam som skrev den till nu ska vi se vem som skrev texten till den. Han heter G.S. Dright. Hörrni, det här är årets längsta natt. Helgad på sitt sätt den också, vad vet jag. Men imorgon så börjar det vända. Vi går mot ljusare tider. Men ikväll så har vi verkligen fått uppleva ljus i mörkret. Paulina Pfeiffer har sjungit för oss och Roland Pöntinen har spelat. Christopher Regan har berättat och delat med sig av tankar om Gamla stan. Det första stycket av Jean Sibelius, det hette Var det en dröm? Och texten var av en man som hette Josef Julius Wexell. Och sen fick vi höra Robert Schumann, intermezzo ur Faschingsbank aus Wien, en annan bankstad. Jag ber nu att ni alla tre kommer fram och tar emot applåder igen. Och sen imorgon så ses vi på Tyska Brunnsplan nummer 21.